Hej och välkomna till mitt kök. Idag ska jag laga vegetarisk malaj kofta. Frysta grönsaker. Majs, gröna ärtor och paprika. Jag ska koka dem i en kastrull. Vatten. I 8 minuter. Under tiden rosta några kryddor, nejlikor, kardemumma, skär anis och svartpeppar här. När de har rostat klart, jag ska mala dem. När de fick färg, jag lägger dem åt sidan. Olivolja. Torkade chili. Torkade kärkummi. Grovhackat gul lök, vit lök, småhackat, riven ingefära, ska steka löken som ska steka färg. Löken till färg att få kroppen i tomaten. Gurkmeja. Malen koriander. Malen koriander. Spiskummi. Paprikapulver. Salt. Peppar, salt, peppar. Lax och kokosmjölk. Vi börjar ändra sig färgen. Rostade kryddor. Jag har kokt mina saker i 8 minuter. Dags att sila. Rostad mandel. Russin. Vi ska mixa såsen. Mina grönsaker är klara här, som jag kokt dem i 8 minuter. Dags att jobba med dem. Man mosar dem lite grann med händerna.
Så det räcker. Inte helt och hållet, men så ska det vara. Ägg. Där vegetarisk rätten är gott. Det tar kanske lite tid att göra. Ska salta. Pepparmix. Garam masala. Spiskummin. Och gurkmeja. Ströbröd. Man kan jobba med två händer. Det går snabbare. Ska vara ströbröd. Nu ska jag göra mina biffar. Jag har lite vatten här. Som ni ser. Vatten. Jag blötar mina händer för att kunna jobba bra. Jag ska försöka göra biffar. Jag ska formera ägg som ett ägg. Så där ser det ut. Som ett ägg. Lägga på sidan där. Blöta händerna. Gör en till, och en till, och en till. Det ser klar. Klar med mina biffar. Dags för fritering. Biffen är klara. Och biffen. Lägger dem på fat. De ser jättefina ut. Krispiga. Såsen är klar. Vi behöver lite yoghurt på. Lite honung. Lax och koriander. Min malaj kofta är klar. Tack för att lägga på en fin fat. Tack för servering. Ska lägga sås på. Lite rostat mandel på. Med lime. Lite yoghurt. Och koriander. Och jag säger nu, bon appétit.